Att Chibi, Johan Persson är i Lund. Ja. Studentafton. Ja. Första gången. Laddade. Lärare. Hur laddade du dig nu? Jo, det är jättekul att vara här. Det är otroligt kul med intresset för boken och för journalistik och för pressfrihet. Det väcker verkligen hopp alltså. Det är väldigt kul att börja snacka med folk som har läst boken. Liksom. Så jag ser verkligen fram till att ha en dialog med publiken sen efteråt. Liksom. Det är det som är kul faktiskt. Så det är extra kul att snacka med dem som har läst boken och har frågor. Och så. Det känns jättekul. Nu ska vi tala en timme eller sådär. Mm-hmm. Vad ska ni ta upp med den här timmen? Det blir väl att berätta om vår tid i Karitifängelset. Vad som fick oss att åka dit, vad vi upplevde och såg där. Och lite om efterspelet, efter att vi kom hem. Men sätta fokus på pressfriheten. Alltså, pressfriheten i Etiopien löstes ju inte i och med att jag och Johan släpptes fria, utan det krävs ju mer fundamentala förändringar i det landet och alla våra kollegor är kvar och den är fortfarande stängt. Så att det finns mycket att diskutera utifrån vår bok. Ja, det finns ju många liksom, Johan och Martin-figurer kvar runt om i världen. Alltså, problematiken är inte löst och det här är inget bara etiopiskt problem. Jag menar, det finns ju massa andra länder där journalister är fängslats. Alltså, Turkiet är ett sånt exempel. Kanske nu måste det nästan upp mot 50 stycken fängslade journalister som alla håller på att dömas för en form av terroristbrott. Liksom. Så att det är en skrämmande utveckling hur liksom, regimer använder sig av en juridiskt liksom, sätt att just tysta medier. Som vi också kommer ta upp på självklart. Det har varit ett stort intresse som ni säger för boken och för er överlag. Alltså, vad tror ni det här intresset? Liksom, varför lockar det människor så mycket? Liksom, jag tror det finns ett sug efter riktiga berättelser. Det finns ett sug efter reportage, efter verkliga historier och ett stort intresse kring mänskliga rättigheter, kring företags ansvar i de här regionerna. Och det är, ja, men det är hoppfullt alltså. Ni har skrivit en bok om erfarenheter där och så, nu ska ni berätta återigen, ni har gjort många intervjuer genom åren och sådär, men finns det ingen mättnad i att berätta den här historien så pass många gånger? Så varje publik är ju ny och menar, historien lever. När man läst sista sidan i boken så funderar ju människor, men vad hände med alla de som är kvar? Vad har hänt med Ryota Lemo? Vad har hänt med Wobchetaye? Vad har hänt med Skindenega? Och historien är ju levande. Menar, det är därför vi känner att det är viktigt att berätta den. Och våra journalistkollegor som var inlåsta sa ju till oss att snälla släpps ni fria så berätta för världen att vi är journalister och inte terrorister. Och det är ju det vi gör liksom. Och det känner vi att är viktigt att hålla strålkastarljuset på Kalitifängelset. Och den andra frågan som när ni åkte ner till Etiopien, så det var ju en annan story ni var ute efter egentligen. Har ni släppt den helt eller hur ser ni liksom att den har lite fallit i skymundan? Alltså det är klart, problematiken är kvar i Ogaden också, ingen har släppts in. Alltså jag och Martin kommer inte åka tillbaka liksom, alltså det är ett för högt pris. Vi har nog svårt kanske att kräva av dig eller andra kollegor att också åka in eftersom att det är så pass farligt. Däremot kan man ju liksom försöka få till att andra åker in, alltså Röda Korset borde släppas in, FN borde kunna komma in med en oberoende granskning av vad som verkligen sker liksom. Och där finns det ju, det är ju en viktig fråga att driva liksom, att politiker och andra ska pressa Etiopien till just att få dit en oberoende granskning. Fängelse 400 dagar, går det att hitta några positiva aspekter i det hela? Ja, det vi försöker lyfta fram i boken är ju inte bara askan utan också glöden. Alltså visa att med mina inlåsta med 200 personer i ett rum och bara 100 hade mat, så i de lägena så är människan inget djur utan en djupt empatisk, solidarisk varelse. Och det försöker vi lyfta fram i boken. Vi försöker också lyfta fram alla de som protesterar, som säger nej, som säger att kejsaren är naken. Så att boken är ju en... Också en bok om överlevnad och om mänsklig värdighet i extremt utsatta situationer. Så att det finns absolut ljusglimtar och inspiration att hitta under de här 438 dagarna också. Så hur ser den närmaste tiden ut för er? Vad kommer ni göra framöver? Ja, idag är vi i Lund och imorgon ska vi till Göteborg, sen ska vi till Umeå. Sen så vet jag inte om jag ska vara ärlig. Jag har inte hela schemat huvudet, men alltså, vi kommer resa runt och snacka om boken liksom. Och de här frågorna som vi har nämnt nu. Liksom. Och ni är inte trötta på varandra efter allt det här? Nej, vi krigar på. Det känns viktigt liksom. Alltså, det är utsålt här ikväll, 700 biljetter. Vi ska till Umeå om några dagar där det är 1000 biljetter sålda. Liksom. Och det finns ett sug efter journalistik och efter att diskutera de här frågorna. Och det så att säga,
det inspirerar oss och ger oss kraft och energi i mötet med läsare.